Sändningarna från världskuppen i längdskidor sponsras av Benders, takpannor, mark och natursten. Mathem.se, en matbutik på nätet. Svensk hypotekspension, speciallån för pensionärer. Smarta, lån och försäkringar på nätet. Och Sektoralarm, larm för hem och företag. Ska ni vara mycket varmt välkomna till Lahtis, där det ska bli ett 10 km lopp i klassisk stil, individuell start för världscupåkarna. Det, och ni är varmt välkomna till den här sändningen. Ni som inte väljer då att följa Vasaloppet med 14 000 startande. Här är de 64 Mattias som ska köra denna 5 km bana två gånger om. Ja, det är exakt samma bana som de körde i fjol där på VM när de åkte två varv på den här 5 km. Det är andra förutsättningar idag än det var på VM i fjol. Det är kallt, det är torrt och det är lite kärvt och gnekig snö, men solen värmer så att det är en fin skiddag. Och här har ni då startlistan. Ni såg att Maja Dahlqvist går ut som första svenska med nummer 9. Vi har 6 svenskor till start. Det handlar då om Maja Dahlqvist, Emma Wikén som dyker upp på den här skylten och Maria Nordström. Vi har sen också Ida Ingmarsdotter i det sidade fältet och Jonas Sundling och Anna Dyvik som startar mellan de sidade åkarna. Vi saknar Charlotte Kalla, vi saknar Ebba Andersson och Stina Nilsson som körde sprinten igår men som inte kör dagens tävling. Nej, de har värderats över. Stina åkte ju sprinten igår för att försöka jaga kappt Falla och kamper om den totala sprintkuppen medans Nilsson och Ebba Andersson då. Och Charlotte varje dag står över. Det är tufft program och de har kommit hem från ett lyckosamt OS och behöver några fler dagar att ladda om för de två sista världscuphelgerna i Holmenkollen och Falun. Men annars är de stora kanonerna här. Det är Jessica Diggen som saknar. Hon och Kickan Randall som tog USAs första guld i OS har varit hemma på diverse. Ja, det har varit intervjuer och det har varit tv och det har varit, ja, det har varit stor uppståndelse i USA efter deras första OS-guld i längdskidåkning där. Så de kommer inte till start och sen de här då tre svenskarna vi nämnde nyss. Men förutom dem så är alla stora favoriter redo och kommer till start idag. Vi har väl kanske en ryska också, Belorukova, som har fått insjuknat i natt och kommer inte till start. Men i övrigt så är det ett starkt startfält. Det är det, och alla de som har vunnit i de klassiska loppen i världscupen i år är ju här. Det handlar om Marit Björgen, det handlar om Ingvild Flugsta, Östberg, Heidi Weng har vunnit och så hemmahoppet, den stora favoriten här i Lahti, Krista Pärmikoski. Ja, hon vann ju det senaste världscuploppet här på 10-klasset innan OS, så att hon har gjort ett starkt OS också, så att hon kommer naturligtvis vilja visa hemma publiken att hon ska kliva på pallen och om möjligt kanske utmana dagens stora favorit Marit Björgen om segern. Här ser ni de första startande göra sig i ordning. Vi har Mattias Vasalopp som går i Grandkanalen där det är mycket, mycket stakning. Den här banan ser lite annorlunda ut. Vad är viktigt idag? Vi hittar en bra rytm på tvärs emot Vasaloppet, så är det nästan inga flacka partier på den här banan. Det är inne i varvning i stadion som det är flackt. Annars är det
uppför eller utför. Så det är en bana där du måste kunna ha ett bra fäste och kunna hitta en bra rytm och åka avslappnat, tror jag blir nyckeln idag, för just stakåkningen är väldigt, väldigt begränsad. Och här står då första startande i detta lopp, Aida Sargent, och här i inledningen så kan man tro att det är amerikanska mästerskapet eller något, för det är många amerikanskor som startar inledningsvis. Ja, det kommer fyra amerikanskor här, de första, åtta första här, så att det är väldigt mycket USA här i början. Och USA som har haft ett, alltså deras utveckling i längdskidåkning de senaste åren har varit fantastisk, måste man säga. De har i år fyra stycken olika åkare som har varit på pallen. Ja, har ett väldigt starkt, framförallt då, damlag. De, Jessica Diggins i spetsen som har jobbat hårt, och man märker på dem att de verkligen jobbar som ett lag, och det måste de göra, för de är borta nästan hela vintern hemifrån. De har ju inte möjlighet som de europeiska åkarna att åka hem mellan världscuptävlingarna och världscuptävlingarna, utan de åker hit i november och sen så blir de här i stort sett hela vintern, så att det blir ju ett väldigt tajt sätt att leva i laget. Och som sagt, fyra olika åkare har varit på pallen i år. De var fem stycken i fjol. De är inte purunga de här. De är mellan 28-30. Det har varit ett långsiktigt arbete. Ja, det är som jag säger, de har varit så tajt ihop och sparat varandra och gjort ett bra arbete. Och man måste ju vara lite långsiktig, och jag tror att just det här då, nästan kompisgänget, har ju verkligen lyckats att nå framgångar. Och när framförallt då Jessica Diggins då började visa att man kan vinna på distans efter att Kickan Randall gjorde en del sprintframgångar, så kände väl de andra också att jag är inte så mycket sämre än vad de är på träning, och till slut så lyckas de också nå sina framgångar och hamna på pallen. Så att det är beviset på ett långsiktigt och kul lagarbete de har lyckats få fram. Jag pratade med Kickan om det vid något tillfälle, att hon sa det också, att hon har ju också sett, liksom, fått bana väg och se hur de här har lyft sig under resans gång. Och det finns på, sen på Play, på något som heter, om man går in på Sport och Winter Studion Stories, så finns där lite längre reportage med några av de här amerikanska åkarna som handlar lite grann om deras utveckling och framgångssagan som har varit där. De är ju fortfarande väldigt anonyma i USA. Ja, det är ett stort land och längdskidåkning är väl inte den största sporten som har mest utrymme i media. Kanske, eller fått lite mer den här senaste veckan då, men de fick ett OS-guld. Olympiska spelen slår ju alltid högt, så att det har väl helt rätt av Diggins och Kickan Randall att välja att åka hem till USA och ta chansen att promota sporten där borta. Sophie Colwell här är ju framförallt duktig sprintåkare. Hon var 21 i ett av de klassiska loppen i år, och det är bra för att vara henne. Annars är ju den åkare som vi har störst tilltro till idag på amerikanska sida är Sadie Björnsen, som startade i det sidade fältet. Hon har varit på pallen då en gång i klassisk stil i år i distanslopp. Finland har förstås väldigt många åkare på start här idag. Det är många som får starta på sin nationell kvot. Det är ju så, förutom de som åker då på landslagets kvot som är sex platser, så har man som arrangörsland rätt att starta med ytterligare 10 åkare. Så att det är många finskar till start idag. Mari Eide skriver in sig samtidigt som då Maja Dahlqvist står på start. Hon körde sprinten igår och fick hoppa in här eftersom Evelina Settlin egentligen skulle ha kört, men som har fått kasta in handduken på grund av sjukdom. Maja som har varit på pallen en gång i år nu då i sprint. Det här är hennes första 10 km lopp i klassisk stil i världscupen. Ja, hon är ju första handen utmärkt sprintåkare, och minns ju aldrig där hon gjorde en fantastiskt bra helg nere i Dresden där, när hon
lyckas se till att det svenska andra laget vann sprintstafetten där. Första åkare upp till första tidskontroll vid 1,5 kilometer. Nu ser det ganska branta backar här i på banan, så det gäller att ha ett bra fäste för att kunna trycka sig upp för de här branta partierna. Framförallt den första 2,5 kilometers slingan de kör är backarna väldigt branta. Anna-Maria Lampic har överraskat i distans i år. Hon har 2 stycken 12:e platser och hon var 10 i det klassiska loppet i Tour de Ski. Det kan vara en tid att ha som lite riktmärke inledningsvis. Det tror jag. Hon har överraskat och verkligen gått framåt på distansloppen i vinter. Hon öppnade lite försiktigt i Planica där, men gick starkt på slutet i det loppet och slutade 12. Mari Eide var 11 i det första klassiska loppet för den här säsongen i Ruka. Jag har fått möjlighet att åka fler världscuptävlingar i vinter, men det är klart det är ju tufft att slå sig in med de allra bästa i det norska damlaget. Så att, men hon ligger strax bakom de stora stjärnorna här och vi vill bara fortsätta jobba på, så hoppas ta ett snäpp till så man slår sig in bland de riktigt stora norska skidåkarna. Och en av de allra största är ju Marit Björgen som är en av de stora favoriterna idag. Och vi tittade i listorna, hon gör sin 299:e världscupstart idag, Mattias. Ja, det är otroligt imponerande. Och ser man sen hur många av dem hon har vunnit så är det 112 världscupsegrar. Den siffran är nästan osannolik, att kunna vinna 112 världscupsegrar. Mycket tyder på att kanske kan bli en till idag. Hon är i alla fall en av förhandsfavoriterna och det är på en bana som hon gillar också. Vi ska fortsätta prata om Marit. Jag ska bara nämna det att ryskan som startar här är regerande. Hon vann nu på U23-VM, så vann hon det klassiska loppet i över 10 kilometer. Kirpichenko. De är ju många unga ryssar i år, både på dam- och herrsidan, som har klivit in i världscupen och direkt gjort väldigt, väldigt bra resultat. De har varit väldigt, väldigt starka på U23-VM senaste, både i år och i fjol. Senaste åren har ju ryska åkare varit väldigt framgångsrika, som säger, både på U23-VM och junior-VM, och har en stark återväxt, och det märker man ju så fort det kommer en ny rysk åkare som får chansen att åka världscup, så är det inte ovanligt att den går in topp 10 direkt. Det har varit imponerande att se många nya ryska namn slå sig in i startlistan högt upp i år, vinter. Fortfarande Aida Sargent som leder ute vid 1,5. Här kommer Maja Dahlqvist. Ja, rår inte riktigt på Sargent där, men ja, 2 sekunder efter för Maja. Ja, en bra start tycker jag. Hon åker bra här. Hennes utmaning blir väl att kunna hålla hela distansen ut. Att hon har farten, det vet vi. Sargent har tagit poäng i de klassiska loppen 2 gånger i år. Så det kan vara ett riktmärke. Så har vi Lotta Uddnäs-Sving. Upprör inte heller på Sargent. Men som ju då
är lagkamrat med Björgen, och vi ska fortsätta att prata om Björgen som ju har haft en alldeles enastående karriär och som tog 5 medaljer på OS. Ja, nej, det är bara superlativ kring henne och har varit med så länge och fortfarande har drivet att träna och vilja vinna. Hon tog sin första världscupseger i Düsseldorf oktober 2002 i sprint, så att det är ett tag sedan. Men ska man säga, har inte haft en spikrak karriär. Hon var ju väldigt, slog igenom där och sen var ju duktig många år. Men sen hade hon så här, 3 år, 2007, 2008, 2009, där det med Marit Björgens mått inte alls gick bra. Och hade man kanske, trodde man kanske nästan att karriären var över, men gjorde ju förändringar och kom tillbaka sen 2010 bättre än någonsin. Då. Det som har hänt efter det är ju bara radat upp segrar. Nu kommer det lite bättre tider här uppe vid 1,5. Mari Eide tar ledningen 5 sekunder för tjeckiskan Beruskova, och Maria Lampic som vi pratade om tidigare har också gått in där för Aida Sargent och Maja Dahlqvist. Stark öppning. Ser också och trycker på bra på staken här. Pia Fink, Tyskland. Vi har några tyskor som kommer till start. Ja. Tyskland som sliter lite grann. Ja, Pia här var ju 4 på U23-VM här tidigare vinter. Så kommer ju här i nästa generation. Men precis som Sverige sliter på herrsidan, framförallt innan hosväxlingen, så har Tyskland problem lite grann, både på dam och framförallt då här sidan, att klara den här generationsväxlingen som kommer. Och så Emma Wikén då, som ju har så, vi vet att hon har kapacitet, har ju inte haft riktigt en klockren säsong, har en 13:e och en 15:e plats som bäst. Kan Emma göra någonting idag? Jag hoppas på det. Man har inte riktigt senaste åren kommit upp i den kapaciteten som vi framförallt kommer ihåg från OS-säsongen 2014, där hon gjorde många väldigt starka lopp. Thea Krook och Murud. Ja, rår väl på Eide där. Jajamensan, tar en ledning med 2 sekunder. Maja Dahlqvist är nu 9 där, 14 sekunder bakom. Fendrich kommer här också. Några sekunder efter. Schweiziskan. Det är tätt, men det är också långt, så att det kommer vara många som ligger runt där, några sekunder bakom där. Tiri Ludnesving. Kör i rekrutlaget, en U23-åkare. Har också tagit medalj på U23-VM här i fjol. Får se då om man tar chansen nu när kanske några av OS-åkarna är lite trötta efter ett långt och tufft OS och lite tidsomställningar, att de här yngre norskarna som ligger steget under, att de kan ta chansen och kanske utmana dem, de här kommande 3 världscupherrarna som är. Johanna Martinsalo också U23-åkare som hon ligger där nu några sekunder bakom norskorna Murud, Eide och så
strax bakom Fendrich. Mm. Hon vann ju en skandinavisk cup där som gick under Tour de Ski, där hon bland annat slog Charlotte Kalla uppe i Piteå. Fick väl inte riktigt sen den utdelningen hon hoppas på under OS, men har visat att hon kan göra bra resultat. Maria Nordqvist som ju har gjort några riktigt bra distanslopp i år för att vara henne. Ja, det tycker jag. Hon har gjort en bra säsong. Även om det fattas lite grann till de allra bästa så tar hon steg för steg och tycker hon har gjort en stabil och bra säsong hittills i år. Hon tog ju en femte plats i det där kaosloppet i Tour de Ski. Ja. Hon var ju ändå femma även om det var ett speciellt lopp. Även om jag tycker att damloppet det kanske inte var lika speciellt. Det var ännu mer rörigt under herrarnas lopp. Damerna hade väl lite mer rättvisa förhållanden att köra i. Nathalie von Siebenthal är första sidade åkare ut i detta startfält. Hon har en fjärde plats som bäst i distans och har ju nosat på pallen i fristidsloppen. Hon är lite bättre i fristil än i klassisk stil. Hon är det. Hon är vassare i fristil och även gjort bra resultat i skiathlon. Men ett rent klassiskt lopp så här med modern start är kanske inte hennes bästa melodi. Två topp 10 placeringar har hon ändå i år i de klassiska loppen. Här kommer också en osidad åkare, Hanna Kolb. Följer henne här nu emellan. Det är första hand sprintåkare, men kan göra helt okej distanslopp också. Laura Mononen var 14:e på VM här i år. Och hade flera topp 10 placeringar i klassiska distanslopp i fjol. Hejas på av hemmapubliken förstås. Även om det är Pärmekoski och Niskanen som kommer sen som har de stora chanserna för finsk del idag. Ja, men så är det. Men det är klart som hemmaåkare så har man en fördel att få publikens stöd. Och det är också lättare att ladda om efter ett OS här att göra det bra på hemmaplan. Samtidigt som Marit Björgen vinkade in i kameran så har Emma Wikén passerat vid 1,5 kilometer. 13,2 sekunder efter Tean Kroka-Murud. Ja, det är även för en svag inledning. Även om ni vet att Wikén kan öppna långsamt och bra avslutningar. Man var 13 sekunder efter 1,5. Det är för mycket. Det visar väl på att de inte har kanske bästa dagen idag ändå. Maja Dahlqvist har passerat nere vid, eller hon har varvat vid 5 kilometer, är tvåa där 5 sekunder efter Anna Cherebatova och då är hon 7 sekunder före Aida Sorgent. Det är 10 åkare ungefär som har varvat där nere. Aino Kaisa Saarinen, femfaldig olympisk medaljör. Ja, ni hör jublet. Hon gjorde ju sitt sista OS. Det var ett känslosamt avslut på 3 milen där när hon gick i mål och grät. Ja, en riktig veteran. Hon gör sin 349:e världscupstart idag, så att där finns det rutin. Har inte haft någon riktigt strålande säsong i år. Kommer ju tillbaka från mammaledighet här för ett tag sedan. Ja, nej, hon är ju 39 år så att det är väl förståeligt om motivation och kropp börjar svikta lite.
Ida Ingmarsdotter som ju har gjort några fina distanslopp senaste åren. Hon var ju fyra i ett av jaktstartsloppen i avslutningen på Tour Canada i fjol. Ja, hon var 17 på den här distansen med den här banan för ett drygt år sedan här på VM och kan absolut i sina bästa stunder gå in som topp 10. Tror säkert att hon är sugen på att göra en bra avslut på den här världscupsäsongen. Så och det är väl kanske den som vi ska ha de största förhoppningarna på av svenskarna idag. Och ute i spåret så går den unga schweiziska Nadine Fendrich bra. Hon har tagit över ledningen från norskorna som fortfarande leder ute vid 1,5. Vid 3,7 har hon passerat dem. Här har vi också en veteran till start, Stefanie Böhler, som gör sin 339:e världscupstart. Hon ligger med ungefär 10 starter efter Saarinen. Och 10 på den här distansen här i fjol på VM. Får vi se mer startande än saker som händer ute i spåret. Katarina Beruskova följde vi där samtidigt som Natalia Neprajeva startar, en av de här unga ryskorna som vi lär få se ganska mycket av framöver. Var ju fyra på OS-sprinten bland annat. Hon var tvåa nu på junior eller på U23 VM i januari i skiathlon. Beruskova tar en rejäl ledning ute vid 6,1. Före Anna-Maria Lampic där då. Dahlqvist är 20 sekunder efter Beruskova där. Jag kan säga att vid 6,1 så ligger Maja Dahlqvist 20 sekunder efter då på en femte plats just nu. Det var före Beruskova i 1,5, nu har hon tappat. Ja, det gäller att åka just den delen man var där från 5 upp i mellan 5-7 kilometer. Det tror jag loppet kommer att avgöras idag. Aino Kansasarin är en ny ledare vid 1,5. Med en mycket knapp ledning. Hon är inspirerad här. Vill visa här med publiken att hon fortfarande kan vara med och slåss högt upp i listorna. Sadie Björnsen då som har varit på pallen i klassiskt i år. Är det stora amerikanska hoppet idag? Hon har gjort en stark säsong så att... Även om hon tror att det kommer vara svårt att rå på bland annat den här kvinnan idag. Och här har vi åkare som startar då på den här finska nationskvoten. Jag tror att nyckeln idag är att göra en bra utgång på andra varvet. Så att från 5 upp till 7 kilometer, det tror jag det kommer... skilja en del och det gäller att ha krafter att kunna åka snabbt på det partiet. För det tror jag kommer skilja mycket idag i tid.
Samtidigt som Kerttu Niskanen startar så har Ida Ingemarsdotter passerat vid 1,5-7 sekunder bakom Aino Kaisa Saarinen. En bra start av Ida. Ingen rusning ut och samtidigt inte allt för långt efter. Så att, bra inledning av det här loppet av Ida Ingemarsdotter. Fendrich som fortfarande leder vid varvning. Tar en ledning här också vid 6,1. Fortsätter åka bra tycker jag. Fast skidorna och bra tryck upp där. En väldigt, väldigt brant backe där just där. Och så då suveränen Marit Björgen. Ja, dagens stora favorit får vi säga. Som ju under OS blev den vinterolympier som har tagit flest medaljer genom tiderna. Ja, 8 OS-guld och uppe nu och 15 OS-medaljer totalt. Det är fler än Ola Ena Björndalen som har 13. Johanna Mattintalo tar nu över ledningen och har då åkt bättre än Fendrich från stadion och upp till 6,1. Hon var ett par sekunder efter Fendrich där. Nu är hon 2 sekunder före. Starkt lopp. Här har vi en Stadlober där. Är också kommer vara med idag förhoppningsvis. Och så då Kristian Permekoski som ni hör. Det här är den stora publikfavoriten här. Som har också gjort ett otroligt fint OS med 3 stycken medaljer individuellt. Absolut, och är då den största utmanaren till Marit Björgen idag. Så väldigt laddad och inspirerad ut här på startgrinden. Hon är på att missa i första kurvan till de här. Så att, här verkar det inte vara några som helst motivationsproblem. Emma Wikén har varvat nere vid stadion. Hon är 18 sekunder efter Fendrich där nere på en 14:e plats just nu. Och så sist startande ut idag är Heidi Weng som leder världskuppen. Här har ni Teresa Stadlober. Åkare från Österrike som ju också har gjort en jättefin säsong. Har tagit ett ordentligt kliv och närmat sig den absoluta världstoppen. Absolut, och ni som såg OS-terminen förra helgen så var hon på väg där mot medalj och när hon låg på andra plats körde fel och det ska inte få hända, men det hände ju så att får aldrig veta om det var medalj eller inte, men hon har formen för att vara med och slåss om pallplatserna, det vet vi. Sadie Björnsen kommer inte då på Saarinens tid vid 1,5 där. Nej, men en väldigt bra öppning. 2,5 sekund bakom. Och så Ingrid Flugsta Östberg som ju så ofta är på pallen i världskuppen men som hade ett tyngre OS är nog mycket revanschsugen. Ja, både hon och Heidi Weng hade inte den samma form som de hade till exempel under Tour de Ski under OS. Men vi vet ju när hon får till sina bästa lopp så är hon en magnifik 10 km klassåkare. Här kommer någon som har satsat hårt från start. Kerttu Niskanen. Ny ledare då, efter 1,5 kilometer. Ser inspirerad ut. Var ju sexa på VM här i fjol och sexa också i 3-milsloppet på OS. Ja. Det är ju
syster till Ivo Niskanen som är en av de stora favoriterna sen i här loppet. Och så Heidi Weng som nu då ska ut på en, ja vad ska vi tro, 26-27 minuters lång resa. Ja, det kan vi väl gissa på kanske. Hon är nog revanschugen efter ett OS som inte alls blev som hon hade räknat med. Till och med var hon petad i det norska stafettlaget. Och då har hon i världskuppen i år 3 segrar och 8 pallplatser. Där har ni Emma Wikén som passerar vid 6,5. Så kommer Marit Björgen här nu. Men är efter Niskanen med 9 sekunder. Ja, det var en ovanligt svag öppning för Marit Björgen. Ingen fara än, men det är spännande att se nästa passering. Ja, där har ni Niskanen som har öppnat stenhårt vad det verkar. Det har se gjort. När Weng och de här kommer upp dit också. Pärmekoski. Ja, har också en bra tid här. Öppnar starkt idag finskorna här, det är inspirerande. Här går det snabbt, oj oj oj. Pärmekoski tar ledningen vid 1,5 med 3,2 sekunder. Det är hon hela 12 sekunder före Marit Björgen där. Det är 3 finskor i topp vid 1,5 kilometer just nu. Där har ni det, Pärmekoski, Niskanen och Saarinen. Och ni ser Marit Björgen på en 8:e plats. Ja, de spänner bågen hårt idag, de finska åkarna. Sundlin går in där nu också som 12:a. En sekund bakom Marit Björgen. En och en halv sekund bakom Marit Björgen. För Ida Gimorsdotter. Bra öppning av Jonna. Stadlober öppnar lite bättre än Björgen, men det är en bit upp till Pärmekoski. Men ändå en väldigt bra öppning. Hon öppnade ganska moderat i Planica där hon var 4 och gick bra andra del av det 10-kilometersloppet där. Jag tror nyckeln av det är att göra en stark utgång på andra varvet. Alltså åka fort mellan 5-7 kilometer. Där har ni ställningen vid 8,7. Martin Tallo går fortfarande då ganska jämnt med Fendrich. De har följts åt de där två. Nordström, bild. Hon har det lite tungt. Hon är en minut efter Martin Tallo vid 6,1 där hon passerade då precis. Och här kommer Östberg också efter. Paritet med Björgen där. En 12 sekunder vid 1,5 kilometer, det är ganska mycket där. Det är mycket tid. Ovanligt mycket tid. Finska tjejerna har öppnat det här stenhårt. Pratat upp tempot idag. De är inspirerande och vill verkligen visa hemma publiken vad duktiga de är. Se om det håller hela vägen. Man såg ju Pärmekoski ut ur stadion hur otroligt inspirerat hon åkte. Hur knappt var första kurvan där. En sisoöppning. Här kommer också Weng. Hon lägger sig lite närmare och ger sig in i leken och går in på en tredje plats där efter Pärmekoski och Niskanen. Stark öppning av Heidi Weng. Man ser att hon spar inte på krafterna här utan trycker på det som går.
Och där ser ni då ställningen vid 1,5 när vi stänger den kontrollen. Pärmekoski i ledning 3 sekunder före Niskanen och Heidi Weng på en tredje plats. Och där har ni Jonas Sundling som bästa svenska då 13,5 sekunder efter i paritet med Östberg och Björgen. Ja, och Anna Dyvik är 24 där. Hon är 16 sekunder efter. Vi har Emma Bekén på 32 plats, 20 sekunder efter. Och Maja Dahlqvist är 34, 21 sekunder efter. Saarinen tappar mot Martin Talo, men har ändå ledningen vid 6,1. Maria Nordström ska säga 1,5. Hon är på 40 plats, 24 sekunder efter. Det har vi de svenska placeringarna där. Johanna Mattsintalo mot mål tar ledningen över Fendrich. De där två har gått väldigt jämnt sen varvningen. Ja, ett starkt lopp. Hon visar att det var ingen tillfällighet när hon vann den här skandinaviska kuppen. Hon spurtslog Charlotte Kalla uppe i Piteå i början av året. Sandra Ringvald går mot mål. Och ja, får komma inte nå fram där. Jag gör ett bra lopp, men det är några sekunder kort. Kommer inte räcka mot de andra främsta idag, men ett bra lopp tycker hon gör. Neprajeva upp mot 6,1. Hon var 4 sekunder före Saarinen vid 3,7. Hon låg på 14:e plats genom halv när alla har passerat. Men tror hon har fått upp farten här nu? Ja, det är väl känslan, ja. Hon var 7 sekunder efter Saarinen där. Nu är hon en bra bit före. Så är det. Natalia Neprajeva har fått upp farten. 16,5 tar hon ledningen där. Hon starkt här i varvningen ut på andra varvet. Ja, nästa åkare vi väntar upp dit då är ju Björnsen och Niskanen. Och nere vid varvning 5 kilometer börjar väl Marit Björgen få upp farten. Hon var ju 10 sekunder efter Niskanen vid 1,5. Nu nere vid varvning så skiljer det 3 sekunder. Ja, hon går starkt nu. Men vi får se vad Pärmekoski kommer sen. Kommer Björnsen här då på 6,1. Björnsen var före Neprajeva. Men då vet vi att hon gått väldigt, väldigt, väldigt starkt. Det verkar Björnsen göra också. Kommer inte att nå
Praeva, men inte... Det var ett par sekunder efter Saarinen. Och nu kommer ju hon vara före. Men det visar att Nepraeva går starkast just nu. Nepraeva går urstarkt. Samtidigt som Jörnsen då går in på en andra plats. Det är spännande att se Niskanen och Björgen upp hit. Nu kommer Niskanen. Niskanen som då är tvåa vid en och en halv när den kontrollen är stängd. Hon var 10 sekunder före Nepraeva där. Nu är det betydligt mindre. Nepraeva går klar snabbast just nu. Nu är det 1 sekund. Och då väntar vi på Björgen och vi väntar på Pärmekoski. Och då Sarin upp till 8,7. Men vi är tillbaka till 6,1 där och ser när Björgen kommer där. Marit Björgen som... Så också ser ut att ha fått upp farten lite grann. Frågan är hur mycket. Och Pärmekoski först. Hon startar efter så Björgen ska vara där uppe. Björgen startar 1 minut före Pärmekoski. Där har vi Björgen. Där har vi Björgen. Hon når inte på Nepraeva. Nej, det gör hon inte. Hon är bara 4 sekunder efter. Men här åker en som åker snabbt. Här har vi dagens snabbast åkare nu. Titta hur hon kör. Krista Pärmekoski diagonalar upp för den här backen. Hon var 3 sekunder före Niskanen vid 1,5. Och nu är det mycket, mycket mer. Hon går urstarkt nu. Kommer ta en kraftig ledning här. Jajamensan, 18,5 sekund. Det här blir förslaget. Ser pigg ut, ser bra ut i åkningen. Fokuserat och med bra tryck. Det här tror jag dagens segrare. Krista Pärmekoski tar en jätteledning vid 6,1 kilometer. Ja, det blir någonting för Väng och Ösper och Bitare som kommer senare. Men det där tror jag blir väldigt svårslaget idag. Såg pigg ut, fokuserat och är den som går snabbast just nu, någon som har passerat här. Där ser ni Marit Björgen 4. Och Nepraeva kämpar på vid... Nu då vid... 8,7. 6,1 som var hon. 17 sekunder före Saarinen. Nu är det 27, så hon fortsätter att gå bra. Hon drar ifrån med 10 sekunder till. Jag slår som en pallplats idag. Och här kommer Aino Kajsa Saarinen mot mål. Hon har varit med bra där, men det kommer ju inte räcka till pallen idag. Men en topp 10 kan det kanske bli. Ja, kanske. Det är ganska tätt där. Men, det är det, men... Har alla möjligen topp 10? Topp 15 tror vi, men... Med en stark avfinning så kan topp 10 vara möjligt. Hon kommer ta ledningen i mål före landsmaninnan Martin Tallo. Och hon höjer näven i skyn. Ja, det finska laget har gjort en stark insats idag.
det är finländsk täten på 1 och 2, på plats 1 och plats 2, både vid 1,5 och vid 6,1. Det handlar om Pärmi Koskinen, det handlar om Niskanen och en tårfylld Kajsa Saarinen tar väl ett avsked av den finska hemmapubliken här, samtidigt då som Östberg går och hon har tappat. Hon har inte klarat att göra någon forcering efter de där tappade sekunderna hon hade vid 1,5. Nej. Hon inte får de bästa idag. Och här kommer Heidi Weng, som var 4 sekunder efter Pärmi Koskinen vid 1,5. Nu är det ju betydligt mer. Ja. Pärmi Koskinen är en klass för sig. Hon var före Niskanen vid, precis före Niskanen vid varvning. Hon kommer efter nu. Men nu är hon efter. De finska åkarna går väldigt, väldigt bra. Jag har tittat på Björgen. Går in före Björgen där. Ja, frågan är då, kan hon ge sig in i kamp med Neprajeva? Absolut, hon är ju bara 4 sekunder efter Niskanen på andra plats där. Hon var före Neprajeva vid varvning och här kommer då Natalia Neprajeva mot mål som slåss om en pallplats idag. Har gjort ett ohyggligt starkt andra varv. Och nu ser vi Niskanen som går in. Ja, nu Niskanen är jämnt med de där två. De har följts åt stenhårt. Neprajeva i mål som ny ledare med 38 sekunder. Och nu har ju då Niskanen Neprajevas tider att gå på. Neprajeva har gjort ett starkt avslut, men vi vet att Niskanen är 0,6 sekunder före till 8,7. Ja, och så kommer Heidi Weng där bakom också. Och Marit Björgen. Ja. Så det kommer bli rafflande om platserna 2 och 3. För om inget oförutsett händer så har vi nog Krista Pärmi Koskinen som segrar idag. Hon har ju en kraftig led. Nu kommer Björgen upp till 8,7 här. Och ni såg ju att 5 sekunder efter Neprajeva går in som trea där. Ja, då går hon i paritet med Neprajeva. Hon har tappat någon sekund bara. Hon är definitivt med i matchen. Och jag kommer Pärmi Koskinen redan. Och här kommer dagens suverän då, Krista Pärmi Koskinen. Med Sundling i rygg. Hon fortsätter att dra ifrån här. 23 sekunder är det nu. Det var 18 senast. Ja, imponerande. Och Jonas Sundling går in på en 22 plats där. Mm. Björgen är 4 där uppe nu. Hon är 5 sekunder efter Neprajeva och då 5,5 efter Niskanen. Så det är stenhårt om pallplatserna. Och sen vet vi att Heidi Weng kommer bakom. Ska också komma också. Ja, ni ser Niskanen och Neprajeva. Det är tajt, tajt. Men Krista Pärmi Koskinen gjort ett fantastiskt lopp. Seidi Björnsen, som också gör ett bra lopp. Ja, väldigt bra lopp. Hon går in här nu som trea. Kommer ta en ny topp 10 placering och här kommer då Niskanen. Kerttu Niskanen som är på väg att ta sin kant
ta sin första pallplats i år. Men det är stenhårt där bakom. Frågan är vad du har gjort för avslutning. Hon rår inte på Neprajeva. Hon gör inte det. Neprajeva har gjort en stark avslutning. Ja. Och 6 sekunder snabbare där. Då är frågan om det där räcker. Ja. Nu har ju Weng och Björgen tider att gå på där bakom. Det öppnar upp för Björgen avslutar som Neprajeva, så hon är ju före där. Men Neprajeva har gjort ett fantastiskt bra lopp idag. Och nu har vi dagens segrare på väg in mot stadion. Krista Pärmekoski har gjort ett alldeles strålande lopp på hemmaplan efter 3 individuella medaljer på OS. Kommer hon också stå som segrare idag? Nu kommer Björgen mot mål. Och Björgen rår inte på Neprajeva, men hon rår väl på Niskanen. Ja, hon gör det. Petar bort Niskanen från pallen gör hon, Björgen. Med 3/10 bara. Frågan är då om det där kommer räcka för Björgen eftersom Heidi Weng kommer. Men här kommer dagens suverän Krista Pärmekoski. Vilket lopp hon har gjort. Ja, hon satte tonen direkt, tog en rejäl ledning redan vid första mellantiden och sen har hon bara drygat ut den hela tiden. Hon har varit snabbast i några såna här jaktstartslopp, men det här är hennes andra individuella start, alltså seger individuell start. Och hon är så lycklig, Krista Pärmekoski. Hon vann ju också senast, det var 10 som heter klassiskt på världscupen före OS i Planica. Då vann hon en tight kamp med Charlotte Kalla. Och nu kommer Heidi Weng som, ja du ser, tappar mot Björgen rejält. Då blir det här... Det blir ingen pallplats för vänningen, ja. Det blir Björgen som blir trea. Heidi Weng, trots att hon har haft tiden och gått på, har hon inte orkat hålla ihop det där. Både Björgen och Neprajeva var ju avslutat starkt, så att det kommer inte att rå på. Så vi får en finsk, rysk, norsk pall idag. Krista Pärmekoski. Ja, det är härligt. Ja, mycket inspiration idag. Det visar hemma publiken att hon är en av världens absolut bästa skidåkare. Och Ida Ingemarsdotter är bästa svenska i mål som 14. Vi har inte sett så mycket bilder på dem. Hon är 1:24 efter Pärmekoski. Och här kommer Teresa Stadlober. Som vi på nytt också gör ett bra lopp. Ja. Visst gör hon det. Hon rår inte på de andra högst upp, men en ny stabil insats igen. Kommer att få en ny topp 10-placering. Ja, hon har återigen gått bra på slutet. Ja. Går in som femma. För att de övriga svenskarna, just nu ligger Emma Wikén på 22 plats. Jonna Sundling ligger 23. Maja Dahlqvist 26. Och Maria Nordström 42 i mål. Ingvild Flugsta Östberg har inte haft någon superdag idag. Nej, jag har tappat lite grann hela tiden på alla partier. Har inte riktigt samma form nu som tidigare vinter. Nej, hon har åkt så otroligt bra innan in mot OS. Och sen så var OS inte någon riktig höjdare för Östberg heller. Och idag är hon ju, kommer hon vara slagen med den knappa minuten. Men gör ändå ett stabilt och bra inlopp. 59 sekunder efter är hon, går in på en sjunde plats där då när vi väntar på Weng också. Tummen upp för de finländska åkarna idag.
Ja, väldigt stark finsk laginsats. Och Heidi Weng som har tappat på slutet. Har inte orkat hålla ihop det här. Jag har inte kunnat matcha Petrajevas och Björgens avslutning. Nej, men hon kommer gå in som femma i detta lopp. Ja. Nej, Heidi Weng har också haft svårt med formen in mot OS. Och här kommer Anna Dyvik som jag varit osidad idag. Vi har inte sett henne alls. Startade 30 sekunder före Weng och inte kunnat följa med henne när hon omåkt. Har ju en 14:e plats som bäst i distanslopp som hon tog i fjol. Nu går hon in på en, ja, blir ju 24 tror jag, för de åkare som kommer här efter är betydligt sämre än vad Anna är. Vi har då just nu fem tjejer som tar poäng idag. Ida Ingmarsdotter då 17:e, Anna Dyvik 24, Emma Wikén 25 och Jonna Sundling 26, Emma Dahlqvist 29. Ja, Maja 29 där och så har vi då Maria Nordström på 45:e plats. Vad säger du om den svenska insatsen, Mattias? Jag tycker det är bra att så många tar poäng. Och vi märker ju det att det finns en bredd som är bakom. Men de tre bästa åkarna inte kommer att starta svenska så har vi ju ingen som är där uppe och kan matcha och kriga om pallplatserna. Så att det är en ganska väntad laginsats. Kanske hoppas på att Ida Ingmarsdotter skulle kunna vara lite högre upp och kanske vara med topp 10 där. Men överlag så är det väl en väntad insats som gör. Krista Pärmikoski vinner med 20 sekunder, Mattias. Ja, det var överlägset. Hon var bestämd och satsade ut från start idag. Man såg på startrakan att de var riktigt nästan överladdade på att de missade första kurvan, men hade verkligen bestämt sig att de ville ge en chans idag och hade naturligtvis både bra skidor och bra kropp och jag skulle nog tro att de hade ganska skön sista kilometern. De hade sån rejäl ledning och visste att de skulle vinna här på hemmaplan. Och så Natalia Napraeva, den här unga ryska nu 23-åkaren som tar sin första pallplats i karriären. Hade en 7:e plats som bäst innan som hon tog i det klassiska loppet i Roka. De här unga ryska åkarna kommer med full karriär. Ja, hon gör ett väldigt starkt andra varv och framförallt då. Utgången på andra varvet så åker hon snabbt. Hon var 16 sekunder efter vid 5 kilometer och är bara 20 sekunder efter i mål. Så att ett mycket starkt andra varv av Depraeva. Och så Marit Björgen då som tar sin 179:e pallplats. Jag trodde du hittade på, men det är faktiskt sant. 179:e. Ja, det är bara, jag vet inte vad jag ska säga om det. Hon har ju mer än hälften av alla världscuplopp hon har startat i, så är hon på pallen. Det säger väl allt. Och där kramar hon om då Krista Pärmikoski som då får vinna på sin favoritdistans. Hon älskar ju det här 10 kilometer klassisk. Verkligen. Heidi Weng som är femma drar ju från ytterligare i världscupen. Det är klart det är hennes stora mål här att ta hem den och eftersom Östberg på efter så drygar hon ut ledningen i totala världscupen. Ja, hon gör ju det i distanscupen också. Weng, den som ligger trea där bakom är ju, har ju varit, ja det är Diggins, men hon är ju inte här så hon kommer ju tappa här nu. Så Heidi Weng har kopplat ett grepp om kristallbucklan här som ska delas ut i Falun om 2 veckor. Så är det. 2 finskor topp 5. 1 och 4 och så Björgen på 3:e plats och Weng på 5:e då. Ytterligare 2 finskor där.
Topp 10. Så att fyra finska topp 10. You come back to the first weekend of World Cup here in Finland and you win your second World Cup of the season. Lyssna på. You must be feeling quite good at the moment. Yeah, yesterday I was a little bit unlucky in sprint and I have full focus for this day and I have excellent skis, good grip and good glide and body work very well. So it was so fun to race today and yeah, I think that when I ski in there that if I don't want to win today, somebody have to ski really, really fast and yeah, this was a great day. Knowing that you're such a great classic skier, when you wake up and see this clear blue sky, cold snow, perfect tracks, is it like a dream? Yeah, because this ski is what I use today. I use also last year here in a skiathlon race here and also in Planitza World Cup. So this pair is... Yeah, they're winners. Yeah, my lucky skis. All right, congrats on another win. Thank you very much. Ja, Krista då som hyllade sina skidor, ett riktigt vinnarpar. De vann på dem i Planitza och även på skiathlonen här då på VM där hon också tog medalj. Ja, riktigt favoritpar för väl. Vårdar de ömt här nu under våren då. Så att de håller några säsonger till. Ja, hon visste ju då också att... Hon skulle bli lite svårslagen idag. Hon har känt sig i riktigt, riktigt bra form. Hon var ju väldigt revanschugen efter gårdagen. Hon inte riktigt fick visa hur bra hon var när hon kolliderade i sista kurvan där med Victoria Kalder. Hon fick inte chansen att köra om det på samma sätt som de andra. Men jag tror också det kan vara en fördel att hon inte fick... alla lopp i kroppen igår så att hon var både revanschugen och fräschare inför dagens 10 km. Och då var det inget snack om vem som var bäst. Nej, men där har ni då slutlistan igen. Och där Ida Ingmarsdotter dyker upp som bästa svenska om en knapp halvtimme här är det dags för herrarnas intervallstart över 15 km. Där det är ett nytt finskt hopp i och med Ivo Niskanen som ju vann här på VM i fjol och som vann 5 milen i storartad stil på OS. Ja, om han inte har firat hela veckan OS-guldet så tror jag han är favorit idag. Men han kan ju den här banan och åkte väldigt bra i fjol, eller väldigt bra form. Och har han bara kunnat ladda om efter OS-guldet här förra helgen så tror jag han blir väldigt svårslagen idag. Några andra vi ska hålla ögonen på herrarnas. Ja, det är ju ett gäng norrmän där jag tror att Sundby är sugen på att plocka många poäng. Det ska bli spännande att se Kläbo också tillbaka här som naturligtvis kör för att vinna totala världscupen och vill ju ha varje poäng jag kan få här. Det finns ju några starka klassiska åkare på plats. Poltoranin till exempel. Ja. Daniel Rickardsson är med. Vi saknar Halvarsson och Hellner bland annat. Ja, nej, av OS-åkarna så är det ju Rickardsson och Burman som är med till start. Annars är det ju ett yngre svenskt orutinerat lag som ställer upp här idag. Sen har vi ju naturligtvis alla unga bra ryssar som kommer också. Så att det kommer bli en oviss herrtävling här om en stund. Nepraeva. Som ju då tog sin första pallplats och så Krista Pärmekoski med en ny världscupseger. Hon har konserverat formen alldeles strålande. Vi tackar nu för oss från Lahti och kommer tillbaka om knappa halvtimmen till herrarnas start då över 15 km. Sändningarna från världscupen i längdskidor sponsras av Benders, takpannor, mark och natursten. Mathem.se, en matbutik på nätet. Svensk hypotekspension, speciallån för pensionärer. Smarta, lån och försäkringar på nätet. Och Sektoralarm, larm för hem och företag.